पूरा हाथी घूमे हैं यार इधर। Det är när de socialiserar pratar, det är inga varningsljus. Vanliga när det är... Eller... Nej, det då är det tiger ljus här. Men det här är det. Deer bhi hai. Angle vocabulary speed pe jaa raha hai. Ek aur hai. Haath mein nar hai.